Kungens speciella regelverk för prinsessan Sofia. Det gäller att hon passar sig. Kung Carl Gustav har ett strikt regelverk för prinsessan Sofia. Den vackra dalkullan tillåts inte ta ut svängarna. Prinsessan Sofia, 38, har gjort en remarkabel karriär som kunglig. Det saknades sannoliken inte belackare när det blev känt att hon lyckats fånga prins Carl Philips, 44, hjärta. Många såg med misstro på Sofia Hellqvist från Älvdalen i Dalarna då hon i sina ungdomsår medverkat som lättklädd glamourmodell i diverse herrtidningar. Hon hade bland annat poserat i en bikini med en livslevande orm. Det var många inom societeten som var extra uppbragta över det faktum att Sofia även medverkat i den ökända sexsåpan Paradise Hotel som ju varit så anfäktad av skandaler genom åren. Internationellt uppmärksammad. När Sofia väl blev kunglig efter sagobröllopet med prins Carl Philip den där förtrollade junidagen 2015 så hade hon massor att bevisa. Och som hon gjorde det. Idag är prinsessan Sofia vår mest internationellt uppmärksammade och hyllade kunglighet. Hennes fina insatser i vården under coronapandemin imponerade på självaste WHO-chefen och hon har blivit omskriven i tidningar från New Delhi till Moskva. Det är ingen hemlighet att kung Carl Gustav, 77, är både imponerad och stolt över sin vackra svärdotter som kommit att bli så betydelsefull för den svenska monarkin. Inte sedan salig Folke Bernadottes dagar har en svensk kunglighet haft ett lika gott internationellt renommé. Även om Sofias succé är minst sagt anmärkningsvärd så innebär det inte att hon kan glida genom tillvaron som kunglig. Det finns ett strikt regelverk som kungen utformat som prinsessan måste förhålla sig till. Svensk Damtidning har listat vad som gäller för Sofia. 1. Du får inte använda efternamn. Den svenska kungafamiljen tillhör ätten Bernadotte och prinsessan Sofia får inte använda sitt tidigare efternamn Hellqvist. 2. Du får inte rösta. Prinsessan Sofia är samhällstillvänd och engagerad men som kunglig röstar hon inte. Hon har rösträtt men av tradition avstår de kungliga från att nyttja den rättigheten. Kungen gör därvidlag inget undantag för Sofia. 3. Du får inte lämna bordet. De kungliga får inte ränna runt och gå på toaletten förrän taffeln är bruten. Vid sjukdomsfall accepteras det annars måste Sofia sitta kvar även om en middag, som exempelvis nobelmiddagen, kan ta 4 timmar. 4. Du ska inte visas före kungaparet. Kungaparet alltid ska visas upp först då när prinsessan Sofia vid ett tillfälle la upp en bild på sig själv i en vacker klänning före en middag på kungliga slottet så fick hon en åthättning. Det var icke acceptabelt vilket prinsessa numera är smärtsamt medveten om. 5. Du får inte bedriva egen verksamhet. Prinsessan Sofia är en ovanligt driftig person med en entreprenör i lådra som gör prins Daniel, 49, grön av avund. Det har hon då ingen glädje av, som kunglig får hon inte bedriva någon egen verksamhet. En liten utklädd cirkusapa. Kungens regelverk gäller inte för Chris O'Neill, 49, då amerikanen valde att avstå prinstiteln i samband med att han äktade prinsessan Madeleine, 41. Förhoppningen är dock att Chris ändå ska förhålla sig till de flesta reglerna och det brukar inte vara något problem. Amerikanen är omvittnat artig och förekommande och man måste ge hans mamma Eva O'Neill, 89, en eloge för att hon lyckats uppfostra sin son på ett så bra sätt trots den kringflackande tillvaro de förde i hans barndom. Det är sedan tidigare känt att Chris och hans något originella mor reste runt till olika tyska och mellaneuropeiska furstehus där han presenterades likt en liten utklädd cirkusapa. Missa inte flera kungliga nyheter på vår stora succésajt Allt om Kungligt.